där inne, men det är helt harmlös teaterrök, så ni behöver inte oroa er för den. Föreställningen är 3 timmar lång med paus. Och kom ihåg att stänga av mobilerna. Men jag vill också berätta lite om min kompis Gustav här, som ser jättelång ut för han står på en härlig låda. Gustav, innan han började här som skådespelare, eller försökte bli skådespelare, så jobbade han som spårvagnsförare i Göteborg. Han körde mellan Saltholmen och Bergsjön dag ut och dag in. Men han var också fackligt aktiv. När jag skriver in nya medlemmar på jobbet möter jag många olika sorters människor. Kvinnor i slöja och män i hårdrockstofs. Arbetsmyror och slöfockar. Blyga eritreaner och stolta norrmän. Före detta gruvarbetare och före detta småföretagare. Blivande hjärnkirurger och tavelmålare. Till och med alla säger jag välkommen till arbetarklassen. Där har jag alltid varit, svarar några. Andra skrattar förvånat. Men alla förstår budskapet. Här är det våra gemensamma villkor som gäller. Vår solidaritet. Jag är svensk och man. Jag har mer gemensamt med en kvinnlig arbetskamrat från Turkiet än med en svensk chef eller aktieägare. Jag kräver av min kvinnliga arbetskamrat att hon inser att hon har mer gemensamt med mig, en svensk arbetare, än med en kvinnlig chef eller aktieägare. Jag har aldrig frågat efter mina arbetskamraters partipolitiska inställning. Jag förutsätter nämligen att eftersom vi delar gemensamma villkor så har vi också gemensamma intressen och kommer därför att kämpa tillsammans. Och så blir det också nästan alltid. Solidaritet är en ömsesidig sak. Det finns ingen ensidig solidaritet. I sådana fall är det maktlyssnad eller välgörenhet. Men solidaritet är inte heller detsamma som vänskap eller förståelse. Solidaritet är att vi ställer upp på varandra och ställer krav på varandra, även om vi inte gillar varandra särskilt mycket eller ens förstår varandra. Tack så jättemycket, Gustav. Då vill jag välkomna er alla in. Föreställningen har redan börjat. Och kom ihåg då att de som har bokat i tid smiter in först. Och de som känner med sig att de har bokat idag eller inte alls, vänta lite. Spänstiga, kan hoppa upp här.
Där sitter man där. Det är två platser typ. Och då är det så gammal är du? 25. 24 år. 19. Ja, 19. 27. Jag är 23. 20. Och vart bor du? I Alvhem. Uddevalla. Ale. I Uddevalla. Jag bor i Ale. Det ligger på andra sidan älven över bron. I Kungälv. Vilket kön har du? Kvinna. Tjej. Eller jag är en kvinna. Kvinna. Vill du svara på vilket kön du har? Nej, det vill jag inte. Man. Jag är en man. Hur bor du? Lägenhet. Ett hus. Hemma med mamma och fem syskon. Hur ser din familj ut? Mamma och hennes nya man och så två syskon. En bror och en syster. Min sambo. Ja, det är två helsyskon och tre halvsyskon. Jag är mellanbarnet. Och så min son. Okej, då tänkte jag ställa de här frågorna till dig. Vad är makt för dig? Makt är när man har kontroll. Jag vet inte. Jag tänkte typ på polita. När jag hör makt, då tänker jag på någon som... Alltså, när jag hör ordet makt, så är det en svår fråga. Sociala medier skulle jag nog säga ideal. Då tänker jag på någon som är högt upp och har mycket kontroll över någon. Frihet är makt. När man har kontroll. Och kan utöva den här kontrollen över andra. Typ som när mamma säger, gör så. Eller liksom som en lärare. Gör det här, så ska alla göra det. Makt! När jag tänker på makt. När jag tänker på makt. Så tänker jag på min kusin. Han är makt. Eller nej. Han har makt. Han är en av dem som styr liksom. Du vet, han har alla kontakter. Alla känner honom. Ingen vågar jiddra med honom. Du vet, i skolan. Han liksom... Alla kollar på honom med en blick av fruktan. Du vet, Angeresbron. Han höll en kille. En gång, när någon hade varit tyken mot mig och mina kompisar, så tog han den här killen till Angeresbron. Och han höll honom ner. Ner från räcket, du vet. Som när man ser på film. Och den här killen, han bara skrek för sitt liv. Woo! Vilken kick. Alltså, han hade kunnat släppa honom när som helst. Så var han död. Det är riktig makt. Du vet, han den här killen. Han hade makt när han gick på mig som var mindre än honom. Men mot min kusin hade han inte en chans. Där hade min kusin makt.
För han var starkare. Och det, det är fan makt. Hur bor du? Jag bor i villa med min mamma, min lillebror och lite djur. Vad då för djur? Jag ska rabbla upp hur många de är eller bara vad det är för djur. Vad det är för djur? Hund, katt, kanin, marsvin, höns, gäss, getter, får. Aha. Vad är makt för dig? I och med att jag jobbar mycket med hundar så är det mycket platsmätning. Det är mycket makt. Eller ja, det är mycket samspel. Är det. Hur är det i hundhierarkierna? Tar jag ett ben, då är det mitt ben. Då ska inte hundarna komma och liksom försöka ta benet igen, utan tar jag benet, då är det mitt. Det är liksom makt och då ska de backa. Så benet ger makt? Nej, det är att jag... Alltså, nej, det är inte benet som ger makt, utan det är det jag utstrålar. Är det liksom två hundar som slåss och jag går emellan och de slutar, då är det jag som har makten. Då är det mig de lyssnar på. Men hur gör du om du hamnar med några hundar där och ändå har fått maktpositionen än? Men det är det. Alltså, man utstrålar alltid någonting. Det kan komma in en främmande person i rummet och man känner direkt att den är lite speciell. Den utstrålar liksom en viss energi. Och hur gör du då inför hundarna för att utstråla den här maktenergin? Det är att man håller ett lugn. Det är ett visst lugn man sänder ut. Jag tycker det är svårt att förklara. Det är att du går inte till anfall. Du går inte och gömmer dig, utan du bara går emellan. Men hundar emellan då? Kan du se något mönster där? Ja, det är samma där. Att behålla lugnet. Våra hundar, de lever i flock och det är tydligt där vilken som är alfahannen av dem. Och sen är det vi som bestämmer över hundarna helt. Vad har du för en bild av person med makt? Jag vet inte. Jag tänkte typ på polisen. Vad tänker du då? Att de har... Men att de har makt. Typ när man är ute. Då har de makt. Ni har inte varit fulla, de har tagit mig till fyllelsen typ tre gånger. Alltså helt utan anledning. Och hur är de då mot dig? Alltså vissa är jättetykna. Men annars, ja, helt okej. Men det är typ grejen så här att jag kan ta mig hem helt själv. Men så bara känner de att de vill typ ta in mig och låsa in mig i 6 timmar, 7 timmar. Ja, det tycker jag lite. Men har du känt dig maktlös någon gång? Ja, när jag var mindre kanske. Och det mot föräldrar eller mot andra? Ja, men när jag var liten så bråkade mamma och pappa väldigt mycket innan de flyttade isär. Då kände jag mig maktlös. För att du var barn? För jag var ett barn och det var väldigt jobbiga bråk, typ så här. Pappa var alltid full och så. När de bråkade, då kände jag mig maktlös. Men om du hade haft mer makt då, vad hade du fantiserat om att göra? Jag vet inte, kasta ut pappa kanske. Så du har en bra relation med din mamma? Ja, men inte med pappa. Han bor ju här i Göteborg, men jag har inte varit där på 2 år. Har han någon makt över dig eller har du makt över honom? Nej, vi umgås inte. Hur många hundar har du? Vi har 5. 4 är valpar. Och du jobbar med hundar? Ja, jag har jobbat. Okej, på varför ställe? På ett hunddagis, eller ett hundpensionat. Och där råkade vi ut för aggressiva hundar och allting, men de, jag menar, de fick ju lära sig. Men hur lär man dem då? Det är ju det att man får inte vara aggressiv. Om du har en hund som är aggressiv, då ska du ta ett djupt andetag och bara slappna av. Alltså går du spänd mot en hund, då blir det bara värre. Och det är samma som då en rädd hund kan framstå som aggressiv. Och går du aggressivt fram mot en rädd hund, då kan du få ett bett. Har du någon gång hamnat i din makt kamp med en hund? Ja, det har jag. Okej, hur ser det ut? Nej, men det är ju det att de sätter sig över mig. Om de har en leksak de ska sluta leka med, eller om de tar någonting och springer iväg med det, då försöker de utöva sin makt och då måste jag bryta det. Men det är ju många hundar som... Jag har ju varit med om hundbett och massa sånt. Jag har inte själv blivit anfallen, men det är just det de utstrålar. Du kan se en hund som kanske står och viftar på svansen, men den är inte glad. Svansen går, men kroppsspråket säger någonting helt annat. Jag har varit med om osäkra hundar. Hundar som flyger upp i ansiktet och då, ja. Upplever du att många bestämmer över dig? Nej, egentligen inte. Men sen tänkte jag typ på socialtjänsten. De har ju också mycket makt. Men det kanske inte alltid är bra, de kanske inte alltid vet att de gör rätt. Vi har typ mammas vän. De har haft lite problem med sitt barn och så. Och nu har han blivit fråntagen då, men det är inte så jättestora problem. De är väldigt bra föräldrar ändå liksom.
Så socialtjänsten kanske inte alltid vet att de gör rätt. Ibland är de ju bra när de hjälper till och så, men de kanske inte alltid vet att de gör rätt. De lever ju inte i familjen och så hela tiden. Jag har jobbat med hästar, hundar och kor och liksom alla de djuren. Och liksom tar du inte plats så, till exempel för en häst, då blir du överkörd och då kan du skadas rejält. Det var en gång en häst som kickade cirka 10 centimeter från mitt ansikte. Hade jag ryggat där, då hade hon vetat att hon vann. Så jag fick liksom stå kvar och till och med ta ett steg fram så hon fick se att jag stod kvar. Sen gjorde hon det aldrig igen. Då förstår hon att det är jag som bestämmer. Tycker du att det finns någon skillnad mellan kvinnlig och manlig ledarskap? Ja, jag tror väl. Jag vet inte, men jag tänker att killar är mer våldsamma kanske. Mer makt, typ fysisk makt. Fast det kan ju tjejer också ha, men jag tänkte typ på aggressiva poliser. Det är oftast killar. Och så tänkte jag på väktare. Det är inte poliser, men de är oftast väldigt otrevliga tycker jag. Typ när man ska in på ställen och så. Hur är de otrevliga då? Men alltså vissa är jättetykna. Fast det beror på vad jag gör, men ibland blir jag lite för full. Jag är inte otrevlig eller något, jag blir bara lite för full. En gång så tog de med mig i ett rum så skulle jag sitta där och vänta tills polisen kom så de kunde prata med mig. Jag vet inte varför, jag var inte tyken eller något. Jag blir bara lite för full ibland. Men så i alla fall så satt jag där inne på en stol och så började jag må illa. Så jag böjde ner i huvudet. Jag tänkte typ halvspy lite. Så bara så här slet de upp mitt huvud, mitt hår, bara så här, sätt dig upp. Och jag bara, jag måste spy. Sen kommer jag inte ihåg vad de gjorde. De typ släpade ut mig, slängde ut mig på gatan. Så åt mig att gå hem. Så kom aldrig polisen. Och hur kändes det? Jag vet inte. Jag blev arg. Och vad gör du när du blir arg? Eller jag blev inte jättearg, men jag blev lite trängd typ. Sen gick jag hem. Men har du någon gång känt maktlös? Ja, det har jag. På en skenande häst. Alltså när du var fullkroppen upp? Ja. Okej, men jag tänker när det gäller människor. Läkare. Man kommer in med någonting och de bara, det är inget fel på dig. Jo, det är det. Nej. Jo. Då har man liksom inget mer att säga. Det är de som undersöker en och du kan ha hur ont som helst. Och de säger liksom att du är frisk. Då är man lite maktlös. Men vilken makt skulle du själv vilja ha över människor? Oj, jag vet inte. Jag tycker inte om att bossa över andra människor, men jag gör ju det. Om det är någon som gör fel, då säger jag ju till. Då går jag ju fram och säger att du gör fel, du måste skärpa dig. Men jag vill inte ha någon position med makt, alltså någon hög position. Jag vill bara vara mig själv. Vad tänker du kring sex och makt? Jag tänker att sex är makt. Sex säljer. Jag tycker det är fel när barn används. Jag tänker på allt möjligt. Tidningar, filmer, ideal och så. Ja men fel liksom. I tidningar och så. Allt är så perfekt. Och så är det inte. Allt är liksom klippt och så ser inte ut. Alla är ju olika. Tjena brorsorna! Fint att du kunde komma. Tack. Hej på dig också. Ja, och mina två bröder kom från en bruksort. Vi har alla jobbat på Saab. Jag började på Saab och trivdes till en början helt okej. Okay. Det var lite långtråkigt ibland, men sen så började jag som standardiseringsingenjör. Sen, men det var ju senare i livet, så jag har insett att teknik kanske inte är mitt huvudintresse, men då var det bara så. Det kanske låter lite konstigt va, men det fanns inget annat val. Vi växer upp med en osäkerhet som vi har fått från våra föräldrar. Det var nära till fattigdom och arbetslöshet. Sen är det ju välfärdsbygget Sverige och fabriken går bra och kommunen är stark. Och då ska man ju ha de här jobben som är starka och stabila. Vi gjort och det blev som det blev. Vi fortsatte den inslagna vägen. Jag var den som utbildade mig, pappret i alla fall. Och jag var den som satt ner mig. Ja. Men man har det bra va? Men ändå börjar det bli någon vantrivsel. Och då kanske det inte är Saab-fabriken, utan det är hela sammanhanget. Ja, men åren går och det blir ett hus, det blir en bil, det blir en vovve. Det blir några ungar. Ja, det blir en fabrik och... Man är ute på någon slags resa. Ja. Försöker lämna det gamla, ska göra något nytt, det är något stort. Men så kommer det ändå tillbaka till mig.
vart jag kommer ifrån. Vi har gjort det vi gjort och det blev som det blev. Så nu kan vi äta. Ja, det här är vårt hem. Här bor vi. Jag kallar oss för Saab-familjen och det är för att nästan hela vår familj är Saab. Jag är din mamma. Jag är din pappa. Jag är din farbror. Jag är din bror. Jag är din farbror. Jag är din bror. Ja. Man jobbar på Saab och så blev det. Sen är det här med vapenexporten de frågar om ibland. Ja, mina barn frågar om det ibland. Pappa, du måste ta ställning. Utan vapen, inget krig. Det är vilken hand som håller vapnet som är avgörande. Jag tänker på plogbisrörelsen. Smid om stridsspetsen till en plog. Odla jorden ren. Ja, vi som bilarbetare såg oss bara som bilarbetare. Ja, men vi kopplade ju aldrig ihop det där vad de andra höll på med och vad vi höll på med. Ja, men Saab var ju aldrig det här med stridsflygplan. Ja, men det var ju bilar. När jag var 12 år fick jag åka på ett marint militärläger för ungdomar. Vi fick segla och göra livräddning. Mina bröder är fegisar. Ni vill inte se på det ni har i knät. Ni ser på det som är strax bredvid. Och därför ska jag utbilda mig. Så tänkte jag förut. Så tänker jag fortfarande ibland när jag sitter här på middag hemma hos brorsan. Jag gick 4 år i teknisk linje på gymnasiet. Efter gymnasiet gick jag lumpen, kastade handgranat och kokade havregrynsgröt. På helgen åkte jag hem och sov i mitt tonårsrum och så var det som att det inte fanns något val. Vem var jag att tänka något annat? Det bara var så. Det dröjde innan jag ens ställde frågor i mitt liv. Svenska vapen säljs direkt till länder som är i krig och som begår övergrepp mot mänskliga rättigheter. Trots att detta bryter mot Sveriges regler för vapenexport. Ja, Saab var ju... Ja, men det var ju en del av identiteten, va? Ja, men antingen så jobbar du på Saab eller Volvo. Är du Saab eller Volvo? Ja, och då var väl vi en Saab-familj. Jag hade Saab. Pappa hade jobbat på Saab och mamma hade jobbat med Saab. Brorsorna jobbade på Saab. Ja, men det var ju så typiskt, va? Hur vi hörde hemma. I en fabrik. Ja, det finns en identitet att vi är Saabare. Vi håller tummarna för den där stackars fabriken. Heja Saab! Heja, heja! Hurra, hurra, hurra! Barn framför sina föräldrar är fullkomligt undergiven. Barnet framför sina föräldrar är helt maktlöst. Den här pjäsen handlar om makt. Jag hjälpte en person idag. Gatan som svimmade. Titta där borta. Hon verkar ha det hur jobbigt som helst. Men är du säker på att det är hon? Jag menar, bara för att en person kör en barnvagn behöver det inte vara en kvinna, eller? Nej, men jag tänkte bara att hon... Fel! Det var väl det du inte gjorde? Tänkte alltså. Du var helt enkelt fördomsfull. Det är inte samma sak som att tänka. Nej, förlåt. Det var inte meningen. Men jag tyckte bara att den där personen där borta verkade ha det så jobbigt och må dåligt. Jag vet du en sak? Det kanske inte bara finns 2 stereotypa dualistiska binära könsroller. Har du tänkt på det någon gång? Jo, men nu svimmar. Att det faktiskt kan vara kränkande att vi inordnar den typen av normativitet. Jo, men... Maktmissbruk med att prata så. Och det kan väl fan inte bara gå när jag pratar med dig, va? Du! Det kan väl fan inte bara gå när jag pratar med dig! Ja, hej. Bra att du ringer. Ja, jag har väntat hur länge som helst. Ja, så fryser jag också. Ja, jag vet, jag har ju skittunna skor på mig. Ja, nej, jag har pratat med henne nu. Jag sa precis vad jag tycker. Ja, jag sa det också. Ja, jag sa att jag hade reagerat när jag fick reda på det. Ja, och att jag fick reda på det typ sent. Ja, men typ sist av alla fick jag veta det. Ja, men jag tycker att jag borde fått vara med i den diskussionen. Ris? Ja, men att jag hade tolkat att det handlade om något helt annat. Ja, att det handlade om makt. Lite mer sås? Ja, att det handlar om ett maktmissbruk. Sallad? Ja, men att jag hade känt mig kränkt och att jag inte hade kunnat sluta tänka på det sen dess. Ja, finns det något värre än att bli felciterad? Sallad?
Älskling. Nu äter vi. Ja. Leonardo da Vinci var ett universalgeni. Han var verksam som konstnär, arkitekt, ingenjör, uppfinnare, naturforskare, matematiker, musiker och filosof. Det här, det är min bror August. Han är konstintresserad. Han ser konst i allting. Jag tycker inte att det är en begåvning. Ska du ha? Jag vill inte ha pasta. Jag är inte hungrig. Ja, men du behöver inte äta pasta. Ja, men det finns ju annat än pasta. Det finns potatis, matvete, bulgur, couscous. Det här, det är min bror Simon. Han vill att vi ska minnas honom som en som kämpade för miljön, för feminismen, solidariteten och djurens rätt. Det här brukar han säga när vi äter middag. Alltså, medelklassen spelar roll. Det är vi här som sitter och äter nu som kan förändra hela det politiska klimatet. Medelklassen har makten att säga, nu gör vi inte som ni har sagt, vi gör så här istället. Ska ni skjuta ner oss får ni skjuta ner halva befolkningen. Men älskade Simon, även om man har rätt, du måste förstå att även om man har rätt så måste man ju öppna upp för att det finns alternativ som måste prövas också. Ta Sverigedemokraterna, om det är att öppna upp annars korrumperas politiken. Hur mycket ska man öppna upp? Ja, alltså, dialog ska man alltid öppna upp för. Det är det som är det svåra med demokratin. En demokrati måste alltid osäkra sig själv. Ta risker. Det är luringen. Såklart att till viss gräns ska vi markera. Ni kan inte vara här, men vi måste samtidigt ge plats till rösterna och dialogen. Jo, men då tänker jag, hur blir det då med en rörelse som säger att ja, men om vi kommer till makten, då kommer vi att ta bort demokratin. Ja, vad har demokratin för åtaganden mot den som vill till intet göra det? Vad menar du med åtaganden? Ja, skyldighet. Alltså jag kan tänka att demokratin den har en skyldighet att ge alla röst. Men vad har demokratin för skyldighet mot Sverigedemokraterna? Ja men som vill avskaffa demokratin. Det värsta med självdestruktivt beteende det är när ingen märker. Jag är inte rädd för att dö. Jag är rädd för vart jag ska dö. Utomhus. I en park. I en trappuppgång, i ett förråd. Ja, jag är inte rädd för att dö. Jag är rädd för att ingen kommer bry sig om att leta efter min kropp. Avskaffa demokrati. Ja, men det har de ju... Vit knoa, svart knoa. Det har de ju gått ut och sagt att de inte tycker att demokrati är ett bra styrelsesätt. Ja, men jag känner inte till detaljerna i partiprogrammet. De har ju ändå gått ut och sagt att de inte tycker att det är ett bra... Skärminneris, snabbris, ett slutnare system. Fullkonsumis. Alltså, så här va, om du ska uttala dig om ett parti så har du ju skyldighet att du har läst partiprogrammet också. Vi tre barn och två idioter. Vi tre idioter och två barn. Jag talar till dig, och dig, och dig, och dig. Du må vara montör. Hamnarbetare, undersköterska, bussförare eller bagare. Du må vara kristen, muslim eller jude. Du må älska män eller kvinnor. Du må vara kvinna, man eller allt däremellan. Du må bo i staden eller på landsbygden. Du kanske har en bil med amorteringskrav eller så lankar du på spårvagnen. Du kanske håller på AIK eller Djurgården. Du kanske är född där eller så kom du till oss igår. Ja, jag talar till dig. Jag är... Ni har ett ansvar. Vi har en möjlighet att tillsammans gå ihop och förändra och ta ledningen och makten. Gör inte jag och du det, kommer attackerna mot oss att fortsätta. Mot våra barn, mot våran framtid, mot våran samtid. Jorden kommer utarmas. Livet kommer vara meningslöst. Men det är möjligt, det ligger inom räckhåll. Vi kan om vi gör det. Vi gör det och misslyckas. Vi gör om det och misslyckas. Vi gör det och lyckas. Vi kämpar lär. Det kommer finnas de som inte kan se längre det utrymme kapitalet gett oss. Det kommer finnas de som har förväntat sig skulle stå längst bak som tar täten. Eftersom som tar täten och sedan byter håll. Fienden är farlig. Den kommer inte ge sig utan kamp. Den har aldrig gett sig utan kamp. Kampen är vår, din och min. En möjlighet, ett ansvar. Ja, det finns kanske en naiv människosyn. Jag tror vi att får vi bara ett socialistiskt samhälle så kommer människan att bli god. Jag tänker i alla fall att vi människor brottas hela tiden med ont och gott i våra hjärtan.
Jag vill inte ha pasta! Jag är inte hungrig! Du borde väl vara hungrig? Du är ju magen som en liten fisk. Svärtom var det när du var liten. Var det minst han tjock och glad? Ja, du brukade säga det. Du var tjock och glad. Du brukade säga det! Ofta! Nu är jag allvarlig. Allvarligt sjuk! Jag träffade Manuela utan fika Maxi. Hon höll i en pappersmugg och bad mig om pengar. Hon tittade och tittade. Jag visste inte vad jag skulle göra. Till sist blev jag så trängd att jag skrek. Vem är ni? Manuela, som varken kan läsa eller skriva. Tittade mig i ögonen. Och hennes ögon sa... Jag är bilden av Gud. Varken mer eller mindre. På nätterna drömmer jag om henne. Jag drömmer att jag träffar henne igen. Och att jag är förlåten. I Högdalen brann ett gråmstältlägerna. En anlagd brand, sa hon på radio. Det är så det slutar. I en kista. I aska. Det bara är så. Bukarest ligger i Rumänien. Göteborg ligger i Västra Götalands län, Sverige. Rumänien och Sverige är båda i Europa. Den direkta sträckan mellan Bukarest och Göteborg uppgår till avståndet 1770 kilometer. Kört den med bil. Ett dygn. 2 timmar. Det värsta med självdestruktiva beteenden, det är när ingen märker. Men var i Sverige bor nu dessa romer någonstans? Något speciellt ställe? För jag tycker personligen att man aldrig ser romer. Ja, förutom de sitter och tigger. Ligger på sina knän. Det ser ut som de ber ibland. Länge. Och så blicken. Men det finns många i Göteborg. Ser dem runt om i olika affärscentra. Har dock aldrig sett någon snatta, men lite sysslolösa ser det oftast ut att vara. Liksom bara stå där. Hänger. Väntar. Snackar. Jag mötte en i Bäckebo igår. Det var en finsk zigenare, det såg man tydligt. Lite bred midja och bak. Det var som om kjolen hade format hennes kropp. Hon hade en tonårsdotter med sig, så kanske var de lite mer fria från den hårda kulturen. Jag undrar, vad köper de sina kläder någonstans? Syr de själva eller köper de dem du? Vad skulle hända om en svensk kvinna hade på sig sådana kläder?
varje gång jag kysser honom föreställer jag mig henne. Jag älskar dig mer än någon annan jag har träffat, men om jag fick leva om mitt liv. Jag önskar att jag hade fötts som en man. Om jag fick leva om mitt liv. Om 100 år kommer alla i det här rummet vara döda. Jag ville ha någon slags straff. Jag har gråtit mer det senaste året och jag har gråtit hela min livstid. Mamma? En mardröm. Vi är alla människor. Eller? Men för fan, vi är alla människor! Det kan vi väl vara överens om. Vi kan väl bara bestämma det. Att vi är alla människor. Behöver ju inte ta i så. Skämtar du ju bara. Jag förstår inte. Vad är det till att flyta bara som? En behöver inte ha fett om allting. En kan låta vissa saker vara. Som en dröm. Undvika att kränka för kränkandets skull. Lars Vitt är också en människa. Yttrandefrihet kanske också kan vara frihet från yttrande. Men hallå, är det någon som hör mig? Två tjejer behöver faktiskt inte en missa som att kyssas på krogen. Rätta svar. Det blir så tröttsamt med alla personer. Homosexualitet är faktiskt haram. Och det kan vara kränkande och uteslutande att behöva bevittna det. Jag är homosexuell. Fast du behöver väl inte skjuta med det? Bevisa något eller? Om någon nu skulle uppleva det som provocerande. Som Koranen. Koranen är faktiskt väldigt, väldigt gammal. Som typ Bibeln är. En behöver inte sparka ned på de som är och har varit förtryckta. Det är så hemskt. Så ensamt. Som muslimerna. Stackars dem. Och judarna, stackars dem. Och kvinnor, stackars dem. Och djur, stackars dem. Och män, stackars dem. Och tyskar, stackars dem. Det är så synd om människorna. Jättesynd. Men vad är en människa egentligen? Får jag se på det? En människa är något som tänker. På vad då? Levande eller döda? Levande och döende. Döende levande. Zombieapokalypsen. Uppstånden på den tredje dagen. Detta bröd är min kropp. Detta vin är mitt blod. Denna mark är förgiftad i 100 000 år. Det är förbjudet att parkera vid planteringen. Läs på skylten. Läs på skylten! En mardröm. Ett smarrigt. Bajnajajne. Ett marvitt. Martre. En mardra. Ash-experimentet är ett av psykologins äldsta och mest populära experiment. En frivillig. Får veta att han ska ta del av ett visuellt avläsningstest. Vad han inte vet är att de andra som deltar i experimentet är skådespelare. Och att han är den enda som verkligen utför testet. Som egentligen handlar om hur vi inordnar oss i grupper. Experimentet dere ska göra idag handlar om hur vi uppfattar längden på linjer. Som dere ser har jag ett antal bilder här och på vart bilde finns det 4 linjer. Deres uppgave är helt enkelt att se på linjen till vänster för så att avgöra vilka av de 3 linjerna till höger som är lika långa. Skådespelarna blir tillsagda att det är ett felaktigt svar. Den verkliga testdeltagaren studeras. För att se om man ger korrekt svar eller om man följer gruppens uppfattning och ger ett felaktigt svar. I det första testet är det korrekta svaret 2. 1. 2. 1. Även i nästa test är det korrekta svaret 2. Men nu händer något intressant. 3. 3. 3. 3. Den svarande förnekar den uppenbarligen ser och tar till sig gruppens uppfattning. Ash-experimentet har upprepats många gånger och samma resultat har uppstått åter och åter igen. Vi människor underordnar oss gruppen. Vi är väldigt sociala varelser. Vi är väldigt medvetna om vad vår omgivning tycker. Vi vill bli omtyckta och vi vill inte ställa till med besvär. Så vi följer gruppen. Även om vi inte tror på vad folk säger så håller vi med. 1. Gruppdynamik är en av de mest kraftfulla områdena i mänskliga psyket. 2. Det finns 2 anledningar till att en person följer gruppen. Några tvivlar på sitt eget omdöme och litar på att gruppen har rätt. Andra är medvetna om att gruppen förmodligen har fel, men vill inte ställa för med besvär om att skilja sig från gruppen.
För mycket. Ash-experimentet är klassiskt och det avslöjar hur vi människor underkastar oss grupptrycket och förnekar vad vi faktiskt ser. Kriminell. Avslag. Stäng våra gränser. Avslag. Utvisning. Bidragsberoende. Utvisning. Skicka hem dem. Utvisning. Dödsstraff. Utvisning. När man har kontroll och kan utöva den här kontrollen över andra utan att bli ifrågasatt. Har du något mer att säga om det? Nej. När känner du att du har makt? Alltså, när jag hänger med min familj. De liksom, jag har ju den här systern och hon är väl mest lätt att bossa över. Men jag känner också att jag är i en position där jag kan utöva. När min familj lyssnar på mig, då känner jag att jag har makt. Gör de det mycket? Ja. De frågar alltid mig. Är det bara med familjen du känner att du har makt? Nej. Också bland kompisar. Alltså det gäller ju att du måste själv bestämma vilken position du vill ha i kompisgäng. Och då måste acceptera det. Ja, eller inte. Men letar du efter folk som ger dig den här ledarpositionen? Alltså jag trivs väldigt bra med sidekicks. Så det finns två typer av människor. Heroes och sidekicks. Heroes, det är de som tar med initiativet. Och sidekicksen, det är de som liksom... Okej. Jag är en hero. Min syster däremot, hon är en sidekick. Vad menar du med sidekick? Undergivna människor. Ja, de kanske inte är undergivna, men de är konflikträdda. De vågar inte så mycket. De väntar på att någon annan ska ta initiativet. Göra det jobbiga. Till exempel fråga om vägen. De väntar på att någon annan ska göra det innan. Så för dig finns det två typer av människor? Heroes och sidekicks. Sen så finns det ensamvargar också, men de är inte lika vanliga. Hur känns det när du väl är utövar? Nice. Händer det att du delar med dig av din makt? Ja, alltså det händer väl. Säg att jag skulle vara i en diskussionsgrupp. Och det är en typ av kunskapshierarki. Och det är en typ av kunskap som jag inte är jätteduktig på. Då
jag backar och liksom, okej. Jag vill inte bli ifrågasatt. Jag tycker inte om att bli ifrågasatt. Det kan de göra om jag säger fel. Men brukar du, eller brukar de här sidekicksen som du pratar om, de du utövar makt över, brukar de tycka om det? Ja, alltså de känns i sig när för andra bestämma. Som idag, när vi var på restaurang. Som idag, när vi var på restaurang. Och min syster, hon visste inte vad hon skulle beställa. Hon hade typ så här tre saker och bara, vad ska jag beställa? Då frågar hon mig. Hon ber mig att välja åt henne. Det sätter ju mig i maktposition. Men min syster är en psychic. En väldigt undergivande psychic. Vem tycker du ska ha makt? Ingen. Alltså politiker är dumma i huvudet. Jag tycker om Gudrun Schyman och sådär post och sådär. Och sen så tycker jag också om han... Det är han, Miljöpartiets ledare. Gustav Fridolin. Han är ju så. Han kanske inte skulle få makt. Men om jag går i diktator så skulle han få så här lite makt. Han skulle få hand om typ. Ja, men miljöfrågor. Han är ju så. Så vilka tycker du ska ha makt? Kvinnor. Inte alla, bara de smarta. Men inga sköna snubbar. Jag tycker inte om sköna snubbar. Som bara... Jag är fotbollsspelare. Så då har de så duschiga skämt. Ja, såna. Ja, men såna ska inte ha makt. Det ska vara feministiska kvinnor och transpersoner. De kan också vara snubbar. Men inga sköna snubbar. Och inga vänsterkillar heller. De kan också bli rätt snubbiga ibland. Jag tycker inte om bröliga killar som dricker alkohol och blir bröliga. Men tänker du att det kan finnas bröliga kvinnor också? Ja. Men jag sa feministiska kvinnor. Bra kvinnor. Okej, apropå manligt och kvinnligt. Tror du att det finns någon skillnad på manligt och kvinnligt ledarskap? Ja, alltså den frågan kan ju inte jag svara på. Eftersom jag inte har sett. Den frågan kan jag ju bara svara på om vi skulle köra en månad med manligt ledarskap. Och sen en månad med kvinnligt och jämföra de två. Men eftersom du frågar, och eftersom jag gillar Gudrun Schyman, så säger jag att kvinnligt är bättre. Men jag gillar inte hon, den här franska bruden. Vad heter hon? Le Pen. Hon är dum i huvudet. Hon är inte som Jimmy Åkesson. Dum i huvudet. Vad som helst. Hon är inte skånt då. Och nu menar inte jag att alla skånskar är dumma i huvudet. Jag tycker om skånskar. Vill du jobba här? Det var en fråga. Vill du jobba här? Ja, jag vill jobba. Då krävs att du förstår vissa saker. Det här är ett jobb. Här krävs att du ställer upp för jobbet. Ja. Att du gör det du ska. Ja. Att det inte blir en massa snack. Ja, jag förstår. Det är många som vill jobba. Ja. Många som gör nästan vad som helst. Ja. Om man verkligen vill ha ett jobb. Ja. Ställ dig på alla fyra. Bak muret. Bakåt. Öppna munnen. Öppna ögonen. Vi jobbar med att sälja saker här. Ja. Vi har kunder. Ja. Som betalar. Ja, jag försöker bara göra mitt jobb. Systemet är mycket enkelt. Vi köper produkten från ett annat land. Vi måste vara billigt att tillverka den. Vi måste vara billigt att
transporterar dem hit. Vi har alltid möjlighet att reducera våra kostnader. Ja. Håll huvudet högt. Öppna ögon. Havet stiger. Mörkret överfaller oss. Stormen ökas. Jag har en känsla att allt det här kommer gå åt helvete. Jag att hela samhället drar sig in i katastrof. Det finns inget vi kan göra längre. Det gäller bara att hålla masken. Att göra sitt jobb. Att köra på. Tjena snygging. Jättesnygg kropp. Fucking nice ass. Fucking nice bröst. Hur mycket för lite ass? Jag tänker få dig att komma. Jag tänker att knulla dig tills det inte minst ett namn längre. Hur mycket vill du ha? Hur mycket ska du ha för lite fita? Jävlar, hon var fin. Det började med för angen hell. Satan brudde varje och Satan brudde mitt i veckan och Satan brudde varje dag. Ja, min kompis kom på idén helt enkelt för att vi behövde pengar. Jag minns inte ens första gången, för jag var så full. Det handlar om en fri marknad. Den fria marknaden är det bästa sättet att styra saker. Jag har varit helt kär i den där snubben. Men jag är riktigt kär. Det är huvudsak bara att det är lesbiska saker innan. Man kan inte få visa ett snubben. Men saken hände. Jag slutade på mitt arbete och började klä av mig på diverse kaféer istället. Jag kan säga att en fungerande fri marknad är den yttersta formen av demokrati. Det var 5 år sedan och jag hade precis börjat högskolan. Jag och min tjejkompis började i punkband, pluggade konst och kände oss vilda och fria. Jag tänkte att vi skulle leva för evigt. Jag fick erbjudandet att jobba som eskort, lyxhora, på en mycket exklusiv plats. Folket styr genom det konsumtionsbeslutet tar. Om folk vill värna om naturen sker det genom att folk väljer miljövänliga alternativ. Om folk tycker att mänskliga rättigheter är viktigt så finns det möjlighet att köpa produkter som är rättvisemärkta. Vi fick en situation över vad vi skulle få oss. Hur vi skulle se ut och hur vi skulle bete oss. Kunderna kom, sa de alltid till oss. Kunden har alltid rätt. Jag minns allra första gången. Jag grät när jag kom hem. Det är när staten börjar reglera marknaden som det uppstår problem. Staten börjar ta ansvar för att frida individen genom lagar och skatter. Myndigheterna tar makten över individen. Några veckor efter min 15-årsdag dök en okänd kvinna upp. Hon menar att hon alltid önskat barn men aldrig fått några. Jag minns henne för att hon hade en grön pälsjacka på sig och rätt så skarpa ansiktsdrag. Jag glömmer aldrig hennes ansikte. Jag gör precis vad som helst för rätt pris. Och det gäller tills mitt band har fått skivkontrakt och sen, efter det, då kanske jag kan vara mer kräsen. Jag behöver ju inte se ut som en hora bara för att jag är det. Jag behöver inte vara en hora än för att jag kallas det. På jorden finns 2 naturlagar. Gravitationen och priset. Allting strävar mot jorden, av jordens dragningskraft. Allting har ett pris. Så enkelt är det. Jag minns allra första gången. Jag grät i timmar efteråt. Building me a family.
to shake my hand. I apologize if it makes you feel sad. See me so intense. No self-confidence. The judges will decide. The likes of me abide. Spectators of the show. Always say no. The game is on again. A lover. Nazister på min skola. Och det var då jag tror att jag öppnade mina ögon och bara shit. Alltså det existerar fortfarande. Och blev så här. Ja men på mellanstadiet så hade man ju inte skaffat sig de här grupperna. Man var ju ett barn. Men på högstadiet så var det ju de här äldre killarna och tjejerna som var mot det här, ja men nynazistiska hållet i alla fall. Och de ägde ju vår skola liksom. Jag känner att du har makt. När jag får bevisa saker, ja, så känner jag makt. Typ på jobbet, ifall en gubbe kommer in och inte tycker att jag kan byta hans bromsor lika bra som en kille kan, och jag klarar det bättre. Då känner jag att jag har makt. Det var killar och så var det tjejer som hängde efter killarna, i princip. Och så var det liksom, det var väldigt, eller inte väldigt många, men kanske 2-3 från min barndom som jag växte upp med. Som gick till den här gruppen och började hänga med de här killarna och tyckte det var så här skitcoolt. Och de var tjejer. Ja, de var tjejer. De drack öl och festade med dem och fick hänga med dem och det var ju skitcoolt. Men jag tror inte att de idag aldrig skulle... Alltså det blev ju ren nyfikenhet. Det blev... Och kolla, jag får hänga med de coola killarna. Och så råkade de tillhöra den här nynazistiska rörelsen, liksom. Gör det nu? Fortfarande? Nej, det tror jag inte. Men då, alltså, skolan var väldigt mycket... Alltså, det var ju så vi såg det, liksom. Skolan var nedklottrat med hakors och det var mycket sydstatsflagg och sånt där. Överallt var det nedklottrat. När känner du dig maktlös? När jag misslyckas så känner jag mig maktlös. Jag känner mig väldigt maktlös de 3 månaderna jag var arbetslös. För jag gick bara hemma, jag hade ingenting att göra. Jag hade inga pengar. Och man... Eller jag blev trött på allting liksom. Och jag kände att jag inte kunde städkomma någonting och jag var fast hemma. Jag kunde liksom inte bara ta bilen och åka någonstans. För det kostade pengar och jag hade inga pengar. Där försvann min frihet. Fanns det någon mer började försörja under den tiden? Ja, nej. Alltså min sambo försörjade mig under hela den här tiden. Och det kände jag också var väldigt misslyckande. Jag ville ju ändå kunna dra med mitt. Fast det kunde jag inte, för jag hade inte döda.
och skitjobbigt. Men var man rädd för att gå med i den här gruppen som ville stå emot, eller? Nej, inte då. Inte i nian. Men hade jag fått frågan innan nian så hade jag nog inte alls gjort det. Men detta var i slutet av nian och jag kände att jag vill göra någonting. Avsluta bra på något sätt. Därför var det skitjobbigt att komma dit som sjua liksom. Alltså jag minns att gå i korridoren. Det var liksom, det var korridorer och så var det bänkar längs korridorerna. Och där satt ju oftast alla de här, ja de. Och lärarna var ju till och med tvungna att ta bort de här bänkarna till slut. För de satt ju alltid där och sjuorna vågade ju inte gå förbi. För de kommenterade ju hela tiden. Alltså även om, det var ju inte bara mot, alltså det var väl att de var fittiga mot alla. Och ville ha något att skratta åt för stunden. Alltså jag visste jättetydligt, man vågade inte gå förbi. Kan du berätta om ett tidigt minne om maktutövning? Mm, det var också en svår grej. Första gången jag kände att jag inte hade någon makt överhuvudtaget var när jag fick reda på att mina föräldrar skulle skiljas. Jag kände mig fruktansvärt misslyckad. När jag fick reda på att de skulle skiljas, det var då jag hörde att de bråkade om någonting som jag hade gjort. Och sen sa de, det funkar inte längre. Och då skiljde jag allting på mig själv. Vilket många barn ju gör. Jag var bara 10 år och eftersom jag hade hört dem bråka om mig så skiljde jag allting på mig. Men jag kände mig jag kände mig väldigt hemsk. Jag tycker inte att något barn ska behöva känna de känslorna jag gjorde. Det var jättejobbigt. Min makt överhuvudtaget. Var det skitdåligt? Alltså, man gjorde inte det. Man gick hellre ut ur skolan sen in genom en annan ingång. Men det är någonting som jag upplever nu, tror jag, nu när vi pratar om det. Alltså, lärarna gjorde ingenting. De brydde sig inte. Så ni pratade aldrig om det? Nej, vi gjorde inte det. Alltså, lärarna, de var ju skitbra, men de sa ingenting om att, alltså såklart att vi pratar om åsikter och sånt där på samhällskunskapen, men aldrig någonting om att vår skola är lite skev just nu. Alltså, aldrig någonting sånt överlag. Första gången jag verkligen kände att jag hade makt var kom jag hem på så här jättepersonliga grejer. Jag var 12 år och jag var med om ett våldtäktsförsök. Jag var 12 år och jag lyckades ta mig ur det med hjälp av slag och sparkar. Och när jag gick därifrån, alltså den känslan, den var jävligt god kan jag säga, att jag fick ge lite igen. Fick du den känslan direkt efter? Nej, det gjorde jag inte. Men när jag verkligen förstod vad jag hade kommit ur och vad som hade kunnat hända om inte jag hade kämpat för mig själv. Så det var kanske kvällen eller dagen efter. Jag minns inte allt just då. En ganska knepig period i mitt liv. Och varför tror du att det var så? Att ni inte pratade om det? Alltså, man insåg det inte. Man gick gradvis in i det här och det blev naturligt till slut. Och så tappade man insikten om att det här är egentligen helt fuckat. Och det var ju mest synd om de här, eller främst för de här tjejerna som gick in i den här gruppen. Alltså, de blev ju infasade in i det här. Och så drog de åt det hållet. Men hur är det idag? Ja, alltså, efter att jag slutade så tror jag att sportkillarna blev dem. Alltså, under min sista tid så var det de stora, coola, det var ju sportkillarna och folk som, ja men alltså, det var inte lika fientligt på det sättet. Då var det sport som var det coola. Men tror du att det är någon av de här personerna som är kvar i det idag? Ja, alltså högsta hönsen i den här nynazistiska rörelsen. Det var ju de som verkligen trodde på det här. Ja, det tror jag. Har de åsikterna i alla fall, men kanske inte lika extrema idag. Men alltså åsikterna finns nog kvar. Och sen de som gick till den här gruppen. Alltså de måste ju ha blivit hjärntvättade under den här tiden. Alltså, det tror jag sker rätt lätt. Hör du samma sak tillräckligt många gånger så blir det ju rätt. Det
här är en föreställning om makt. Vad är makt för dig? Vem har makten i samhället? Det är frågor kring makt som intresserar oss. Både som människor och som grupper av människor. Det är detta som vi gjort för forskning. Ni kanske tycker att det här är konstigt. Att göra teater så här. Men detta som världen. Hur visar världen? Vi är på väg. Vi vet inte. Jag blev arbetslös redan när jag gick ut gymnasiet. Det fanns liksom inget att få. När du ser den här föreställningen så är du med i den. Det finns inga gränser. Allt i den här världen hänger samman. Orsak och verkan. Den enes fattigdom, den andres rikedom. Den enes liv, den andres död. Den enes makt, den andres vanmakt. Vem har makten i ditt liv? Vem har du makt över? Vi tycker det är så spännande att du är här. Att ni är här. Hej, jag heter Mara. Hej. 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 Vilka är ni? Har ni kommit hit tillsammans? Eller är det så jag har? Ja, vi är tillsammans. Ni? Ni fyra? Ja. Vad som kommer? Någon som vart vi bor? Eller var är ni här? Ja, var bor ni? Eller ja, varför ni här? Jaha, så vi har gått väldigt på Sverige, så roligt. Hur gamla är ni då? Jag sa det. Men jag tänkte ställa frågor till någon av er som den som vill svara. Vad är makt för er eller för dig? Ja, vem som vill svara? Jag ska... bred fråga. Mm. Man kanske kan se något lite. Jag tror att det hänger ihop. Ja, med frihet och avsaknad. Alltså också avsaknad. Alltså mot kulen. Ja, för ifall du uppgifter även om annat så tar du ju en dagens frihet. Vad heter du nu igen? Eller Felicia. Alla. Tack för det lilla samtalet. Där nere? Ja. Ja, då börjar vi. Då kör vi. Hej! Jag heter Vivica. Jag är 21 år. Kommer från Stockholm och just nu bor jag i Göteborg och går på konstskola. Jag är här och kollar på min kompis Linnea idag. Så det är spännande att vara här. Jag fick frågan, vad är makt för mig? Och man börjar tänka mycket på makt när man ser den här föreställningen. Och jag börjar tänka på liksom den lilla och den stora makten. Den lilla makten liksom man har i sina kompiskretsar och sådär. Och den stora makten som finns i samhället. Det tänkte jag på. Mm. Hej, jag heter Karin. 27 år från Piteå. Jobbar som förskolelärare. Jag fick också frågan om makt. Vad jag tänker på när jag hör ordet makt. Jag tycker det är en jättesvår fråga. En enorm fråga liksom. Men jag tänker på... Jag tänker på olika strukturer i samhället som påverkar människor, tänkte jag. Mm. Hej, jag heter Kristina och jag är 50 år gammal. Och jag heter att kolla på min Victoria. Jag kommer från Avesta och makt, jag bara måste säga en gammal klassisk sak. Det är kunskap. Hej, jag heter Ellie och jag är 27 år gammal och jag är här för att titta på Hanna som är med i den här pjäsen. Vi har gått samma skola. Och även jag fick frågan vad är makt för mig. Och då tänker jag nog ändå på frihet. Och avsaknaden av frihet. Att, ja, att få styra sig själv men samtidigt att förlora sin egna frihet. När jag tänker på makt förresten. Så tänker jag också på Europas historia, på krigen, förintelsen. Det är ju inte ens 100 år sedan det inträffat.
Ja, men det finns de som förnekar att förintelsen är hävdad. Nej. Hur kan man förneka det? Jo, men det finns såna krafter. Det finns människor som tänker så, och det tycker jag är viktigt att vi pratar om. Att ni på den här skolan, att ni kanske jobbar med såna frågor. Ja, jag håller med. Jag har ändå sett väldigt mycket teater i mitt liv. Tycker det finns så många pjäser som spelas idag som är så mossiga och moderna. Tycker inte ni? Som ni vet, fröken Julia. Ah, just det, herregud. Aftonhundratalet. Visste ni att fröken Julie hade premiär i Sverige bara 30 år innan förintelsen? Nej. Jo. Men om det här ska handla om makt, då ska det handla om den fascismen som växer sig stark i Europa just nu. Precis. Vet ni vad? Jag tycker att ni på just den här skolan ska göra en föreställning om John Rån. Den 14-årige pojke som blev mördad här i Kungälv för 20 år sedan. Mm. Just det. Berätta den berättelsen om Ingetorps sjön. Vi kan börja nu. John Rån och hans kamrat Christian träffas tidigare på dagen den 16 augusti i Göteborg och kommer överens om att fråga sina föräldrar om de får tälta vid Ingetorpssjön. Föräldrarna säger ja och Johns mamma kör dem till sjön. När de släppte av dem följer de stigen till klippbudden vid den södra änden av sjön. Det är där de ska kampa. Det är någon gång mellan 8 och 9 på kvällen. Pojkarna reser ett tält, tänder sedan eld. De ska grilla korv. Senare på kvällen kommer 4 personer, samtliga skinnhuvud och nazister till sjön. De är bekanta med varandra från högerextremistiska möten och konserter. 2 av dem, en 15-åring och en 17-åring. Kommer senare åtalas för mord. De andra 2 är båda 18 år. Hallå. Tjena. Hej. Den ena kommer åtalas för grov misshandel, grovt olaga tvång och rån. Och den andra för underlåtenhet att avslöja grov misshandel. Han hade en mobiltelefon. Han förfaller han var nykter. Han säger sig ha rätt för kamraterna, men han hade ju många tillfällen att dra sig undan och ringa. Han säger sig ha försökt att ringa till annan bekant, men han hade ju kunnat ringa polisen och därmed hindra att dådet förföljades. Jag såg mig, kolla och svara till mig. De 4 installerar sig på en annan badklippa med sin välfyllda väska med sprit och öl och med bandspelare. Efter en stund får de syr på den andra änden och 15-åringen går över för att se vilka som är där. Han återvänder och rapporterar att det bland annat är John Rån som han tidigare bråkat med och misshandlat medan de gick i samma skola. De 4 ger sig av mot tältplatsen med avsikten att misshandla John. Det här fortsätter sen i omgångar. Först slår han sig ner. Sen kastar en av 18-åringarna en flaska mot John. Den andra slår honom i huvudet med ett brinnande vedträ. Slag och sparkar delas ut för att sen lugna ner sig. Vid ett par tillfällen säger de 4 till John att det var inte meningen och ber om ursäkt. Vem som slår hotar, vem som ler och behandlar sina skräckslagna offer vänligt. Misshandeln pågår i nära 2 timmar. Hans ögon är, enligt en av de åtalade, vidöppna som klot. Och han kan inte fokusera sin blick. Den irrar oupphörligt fram och tillbaka. Han darrar och sitter till slut på huk med huvudet i sina händer för att i möjligaste mån skydda sig mot mer sparkar och slag. Det hindrar inte från att han får mer. Han får en våldsam hoppspark, sparkar i sidan och mot huvudet. Gång på
på gång faller han omkull av de våldsamma sparkarna. Motivet till misshandeln är oklart. Vid ett tillfälle säger 15-åringen att vi gillar inte kommunister och det gillar inte oss. Och att han hör John har talat illa om mig. Han har dock inte brytt sig om att någonsin ta reda på vad John sagt eller har för åsikter. 15-åringen är stor och kraftig för sin ålder. Och förra läsaren när han gick i nian och John i sjuan slog och mobbade han John. Kamrater till John vittnar om att han varit rädd för honom, men inte vetat varför han blev slagen. 15-åringen har en bild av sig själv som en fruktad person på skolan. Den gången jag var i skolan var det alltid någon jag skrämde upp. Jag har nästan skrämt upp varenda jävel i skolan. Förutom att misshandlas ett element på Johns tält så att en hel del av de två 14-åringarnas utrustning förstörs. Dessutom skär de hundrarna på busskort ur Johns kamrats plånbok. Under hela misshandeln säger John mycket lite. 15-åringen säger han var skräckslagen och darrade. John tvingas att säga att han älskar nazister. Han tvingas tala illa om en skolkamrat som är kusin till en av gärningsmännen och straffas sedan för detta. Efter en sista uppblåsande misshandel kastar de honom i sjön. John kvicknar till och simmar utåt. Han har ont, han är rädd och omtöcknad. Men han är en duktig simmare. Efter en stund kommer de fyra skillnaderna på att det inte var så smart att kasta i honom. De kan inte slå honom. De ropar, skriker, kräver att han ska komma tillbaka, men John svarar inte. Håller sig ute på sjön i en kvart. Men efter de fyra hotat att annars döda hans kamrat om han inte återvänder, simmar John tillbaka. Ja, det gjorde de väldigt mycket under högstadiet. Alltså långt på din skola? Ja, ja det blev en stor grej faktiskt. Och visste alla då att det var dem? Ja, det var uppenbart. Men pratade lärarna med dem, eller er om det då? Jag vet inte. Ingenting som vi såg. Alltså ingenting man visste. Eller så här, alltså det hade skett igen och så var det fnitter bland dem. Och så tyckte de att de hade gjort någonting och så hörde man att de skulle göra någonting heller. Alltså inte med de orden, men man fattade. Så det blev en grej kring det? Ja, precis. Det var någonting coolt som de gjorde, men som var helt idiotiskt. Men då, jag har inte undrat om jag hade den här Nej, jag tror att det var ett grupptryck helt enkelt. 15-åringen och 18-åringen står och väntar på honom. John misshandlas mycket kraftigt. Han slås medvetslös, men misshandeln fortsätter ytterligare. De två mordåtalade tar honom slutligen i händer och fötter och rullar honom ut för en klippa ner i vattnet och ser honom sjunka. Dödsorsaken är drunkning, men han hade mycket allvarliga hjärnskador och det är inte säkert att han hade överlevt, även om han hade kastat sig på. 1998 skämtas John Roms grav. Någon drar löst gravstenen med hjälp av linor och en bil. Så jag sparkas lukter och blommor sönder.
jag stirra på dig med min vita blick. Jag var vilse. Jag visste inte vart jag skulle gå. Jag visste inte vad jag skulle rösta på. Nej, herregud, det som är så viktigt. Viktigt? All makt ska utgå från folket. Det tycker jag är fint. Som demokrati. Och mänskliga rättigheter. Ja, och fast andra sidan, varför heter det mänskligheten? Är det bara för att det är män som räknas, eller? Man känner sig så maktlös. Ställ er mot väggen. Händerna över huvudet. Prata inte. Jag har fått makten av Gud. Jag har fått makten av pappa. Jag har fått min maktlöshet av min mamma. Jag har fått makten i demokratiska val. Jag har fått maktlösheten av mitt ursprung. Jag vet inte. Jag är så rädd. Jag kryper på alla fyra. Jag kryper som ett barn. Jag kryper för min chef. Jag kryper för min man. Jag kryper för mitt förflutna. Jag kryper in i framtiden. Hej! Jag heter Raymond. Jag är så rädd. När jag möter en människa gör min hjärna en blixtsnabb bedömning. Är en främling, en vän, en fiende? Jag använder min intuitiva förmåga som är kopplad till ett område på framhjärnans insida. Här, bakom näsroten i känslocentrum amygdala. Hej, jag heter Åsa och jag är rätt. På mindre än en sekund har jag gjort min bedömning. Detta är en urgammal mänsklig egenskap som har till syfte att snabbt och energieffektivt skydda mig och min grupp mot hot. Hej, jag heter Gundela. Jag är rädd. Men min hjärna kan också arbeta med eftertanke och analys. Det är en mycket långsammare och mer energikrävande process som styrs i ett område i utkanten av framhjärnan. Här, bakom pannbenet. Hej, jag heter Vilma. Jag är rädd. Hjärnans intuitiva, blicksnabba bedömningar är främlingsfientliga eller rasistiska. Hej, jag heter Erik. Jag är rädd. Eller jag... Jag är rasist. Jag vill gärna vara civiliserad. En människa. En humanist. Men oavsett denna längtan så slutar min hjärna aldrig göra sina blicksnabba, främlingsfientliga bedömningar. Hej! Jag heter Aslan och jag är rasist. Ett botemedel är att stimulera hjärnans mer energikrävande, den analytiska förmågan och göra en ny bedömning som inte är lika primitiv. Hej! Jag heter Anna och jag är rasist. Att ge hjärnan nya erfarenheter och insikter som kan balansera den här blixtsnabba domen som jag fällade över främlingen. Jag heter Ebba och jag är rasist. Jag vill öva mitt mod och övervinna skräcken och fientligheten. Hej, jag heter Ove och jag är en rasist. Jag vill lära känna mig inte bara för den som jag vill vara, eller också för den som jag är när min mest primitiva känslor tar över. Hej, jag heter Sisti. Att inte tro att jag är bättre än den där idioten som är rasist, utan att istället leta efter rasisten i mig själv. Jag heter Elka, jag är rasist. Och jag berättar för rasisten i mig själv att den får sin näring från djupt irrationell liggande skräck. Jag heter Ilse. Jag är rasist. Det är kanske först när jag inser det som jag kan börja handla icke-rasistiskt. Jag heter Ilse. Jag är rasist. Det är kanske först när jag inser det som jag kan börja handla icke-rasistiskt. Döda är en studiecirkel för hjärnan. Hej. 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 Vill du komma med mig och prata lite? Jakob. Vi ska bara diskutera lite. Jakob. Det är ingen fara. Hej. Jag tycker att det är kan vi motverka den? Biologi versus sociologi samt frågan. Eller så här, natur är ju ganska svårt att börja prata om. Eller så här, man kan aldrig riktigt veta vad man, vart man är. Alltså så här, som i scenen. Ja. Att det är en, liksom, en naturlig reaktion på sätt. Det är...
rädd för det främmande liksom. Ja, okay. Vad är att säga att jag är rasist? För det är en annan sak att säga också att jo, jag kan se att jag är lite rasistisk eller att det här är lite rasism. Men att säga att jag är rasist är en... Ja, då var det också så här två olika grupper, varpå den ena tycker att om jag säger att jag är rasist, då lägger jag också värdering i andra raser. Men om jag ser att jag har vissa rasistiska tankegångar eller att det finns en viss rasism i mig, så är det behöver inte vara värderande. Som jag sedan här var ju ett exempel på det. Ja, exakt. Eventuellt. Om det hade varit en person. Ja. Hade det inte hänt någonting. Nej, det tänkte man. Man erkänner att man är rasist, då är det rätt att säga. Precis, det är lite fullt ut. Ja, man har gått hela vägen ut. Exakt. Man har rasistiska drag. Då. Ja, det är ju också alltid rasistiska små drag. Ja, det är det. Jag tänker att rasism är ett samlingsord. Det är en massa olika sätt. Strukturer, om hur människor ser på varandra. Liksom. Så det beror lite på hur man ser på saker också. De trivs där i fuktigt mörkt och kallt. Först när bladen börjar synas kan man se att det är ogräs överallt. Men om man tittar bort, inget hör och inget ser, hur vet man då? För har man ingenting så finns väl ingenting. Och det man inte ser finns säkert inte till. I mars har du fortfarande tid. Du kan ta det innan knopparna slår ut. Men om du låter det stå kvar till sommaren är förbi, så har det växt dig över huvudet till slut. Idag tar rasisterna en, imorgon så tar de kanske två. Frankrike tog dem med storm. Vem vet när det är dig de ger sig på. Vakna upp, fatta mod, börja se dig omkring. Bli inte en av dem som bara står där sen och säger att jag visste ingenting. Varje dag föds nya hot mot våra liv. Varje morgon gör sig bönarna klara. I det mörker som vi blundar, där rustar de för krig. Hur kan vi slåss ifall vi inte inser faran? Idag har du arbete och lön. Imorgon så kanske du får gå. Miljonerna som svälter i världen utanför står bara lite längre ner i samma hål. Vakna upp, fatta mod, börja se dig omkring. Bli inte en av dem som bara står där sen och säger att jag visste ingenting. De flesta går med strömmen om det går. De flesta vill ju helst ha lugn och ro. Men om fascismen kommer smygande tillbaks,
så är det du och jag som måste stå emot. Ogräset växer och frodas, så slipa och vässa din kniv. Om du låter det spridas med vinden över världen, får du plikta för din tvekan med ditt liv. Vakna upp, börja se dig omkring, fatta mod, så du kan säga till dina ungar när de frågar dig att du var en av dem som stod emot. Marina söker personal som vill vara med och utvecklas med oss. Och som brinner för att ge våra gäster den bästa möjliga upplevelsen när de besöker oss. Kära Björholmens Marina. Mitt namn är Hanna Nygårds. Och jag såg att ni sökte frukostvärdinnor med ett dynamiskt kroppsspråk,
en positiv utstrålning samt ett engagemang i allt och alla som de möter. Jag hoppas att jag är någonting för er. Jag har i 25 års tid jobbat på att reducera mina mänskliga behov. Att kräva så lite som möjligt av min omgivning. Total tillgänglighet. Att alltid ge mer än vad jag får. Under ett halvårs tid så sov jag i en barnsäng som var 40 cm kortare än vad jag är. Då jag upptäckte att min sambo gärna ville sova i den större sängen. För att hon inte skulle känna skam över det, sa jag att jag alltid hade velat sova i en barnsäng eftersom jag sov så mycket bättre med den typen av lutning i baderna. Jag lever efter ordspråket, det som inte dödar härdar. Under mina 10 år i restaurangbranschen har jag övat på att få mitt leende att se så äkta ut som möjligt. Att fnittra uppskattande åt alla former av förnedringar. Att äta ståendes utan att tugga. Att inte kissa. Samt att minska mitt sömnbehov då jag vet att det ökar min prestation och produktivitet. Om det finns några tester som jag kan göra i själveliminering är jag den första med att ställa upp. Allt gott. Och med en förhoppning om att ni gör min existens berättigad. Hanna Nygårds. Det är med stor glädje jag kan stå här idag och säga att vi är nu Sveriges tredje största parti. SM-guld! Hurra, hurra, hurra! Du tonar på minnen från forn stora dag då är ditt namn flög över jorden. Jag vet att du är och förblir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Men skit i den där lahåan. Skit i henne nu. Vi försvarar oss bara. Vi försvarar oss bara. Vi vill bara städa lite. Vi försvarar oss bara. Det är så underbart det här. Det funkar alltid att vara ögontjänare. Den 31 augusti brinner i Högdalens väger i södra Stockholm. Det är mellan 60-100 EU-migranter som slagit upp 7 hotell till skogen. En 41-årig tvåbarnsfar från Rumänien blir allvarligt brandskadad och först i vård på intensiven. Jävla kommunister! Det brinner plötsligt och det brinner överallt. Det låg man för damm. De gamla och sjuka folk var till vassa stenarna. Liken av bagage kastades ut. Så skrek man. Låt allsammans ligga. Kvinnor och barn i hit. Men på andra sidan. Jag var lovat i min familj ur sikte. Nej, det är skit. Som en levande fattola. De som bor i där. Det är skit en hot. Vi dricker inte. Det är inte det här också. Det är skit. Att branden var anlagd. Vår hypotes är att det är någon som varit ovärd.
jobbar samman med någon form av värmekälla, kamin, värmeljus eller någonting liknande. Någon av de boende ska ha slarvat lite med elden. Polisen väljer att komma till den här platsen utan konka. Väljer att inte spela av området, väljer att endast beröra 5 personer i lägret trots att alla boende var där. Efter branden så marken svart. Och så ligger det marginaler upprunda 10 meter upp. Ett skjul har brunnit ner, 2 adventsskadade var en med mycket svåra skador. Jag var uppe utan röken och av att jag brann. Det brann överallt. Stenkastning, bränder mot romska läger, husvagnar som brinner ner, attacker med kniv, tält och bildäck. Allt detta har förekommit innan branden. Misstanken om obranden är därför stark och det är högst troligt att branden var anlagd. Överallt ropade folk på sina anhöriga. Han slog dem med käppar, hundar skällde. Från vakthornen riktade strålkastare och maskingevär mot oss. Vid slutet av askaren var himlen röd och full av rök. Röken muttade sötaktigt och vindbrett. Den röken fanns alltid där. Håll käften! Sluta! Vi vaknade på natten och de branden överallt! Allt! Högst i röken stiger den roliga! Och vi på morgonen så såg vi inte några poliser. Inga poliser Sverige! Ingen polis! Jag vet att du ska finnas hos min pappa då som han är syk. Kära Jesus! Jag vill att du ska helbreda pappa av cancer i tisdag. Hjälp min pappa att bli frisk! Om ett hus som människor har sovit i år har brunnit ner under natten. Det finns inte min värld. Han har kommit dit några timmar efter. Vi det finns några avsvärd. Jag var helt chockad! Det hade varit inte stor skillnad om det hade varit en svenska som man kallade. Men dels så hade media rapporterat om det hela sätt. Jag såg platsen där de lagar mat och den var inte skadad av branden. Vi känner oss jagade som hundar. Men ska vi gå? Ska vi inte härifrån? Jag skulle vara livrädd hela tiden om jag var i deras situation. Man kan naturligtvis ha synpunkter på det ena eller det andra. Om polisen borde varit snabbare på plats eller gjort någon annan åtgärd. Men min uppgift är att utreda om det finns anledning att tro att någon polis har gjort sig skyldig till brott i samband med utredningen och någon sådan anledning finns inte. Naturligtvis betyder detta inte att vi har stängt dörren, men på utredningsunderlag vi har nu finns det anledning att anta att det rör sig om allmän farlig vårdslöshet, inte mordbrand. Det kom brandkår och polis, men polisen genomförde inget förhör med vittnen. De åter därifrån, inte de pratar med oss! Jag vill inte kommentera vad som gjorts eller inte gjorts. Jag kan bara konstatera att det finns ett stort antal personer som vi vill få kontakt med. En av dem är den personen som blev riktigt skadad i branden och han är inte kvar i Sverige. Tack Gud, att jag kom med till dig. Att du alltid hör mig när jag kommer till dig. Tack Jesus att du är inte redo till mig. Hjälp min pappa om du är fisk! Alltså jag tänkte på en sak. Hur är det egentligen att vara som typ tiggare? Ja men du vet som från Rumänien eller någonting. Hur hemskt kan det egentligen vara? Jag bara undrar. Men okej, man måste ha en pappersskopp. Muggigt typ som folk kan lägga pengar i. Varje dag mellan klockan 10 och klockan 6 sitter Manuela utanför Ica Maxi i Kungälv. Pappa smuggade folk till lägga pengar som fram på henne. Jag har varit avfritt. Jag har varit där. Jag har sett att jag är en modern människa. Og jeg kan bare ikke, jeg kan ikke falde. Det er som om jeg har fastet. Og jeg kan ikke se det næste skridt. Hvilken er den fysiske handling? Altså noget konkret, noget som jeg faktisk gør. Noget mere end ord og indlæg på Facebook. Og hvilken er den handling, som jeg burde gøre nu? Hvad? Jeg tror mine egne vurderinger. Jeg ved det ikke. Hvad er det som min gang? Reklamskylden med extra pris, färsk,
Vad borde jag göra nu? Men är hans mamma Arjan också med i Sverige? Hon tigger och han sänder pannkakor. Vi träffades för 9 år sedan, Arjan och jag. Berätta om Manuela. Jag var som syster. Jag var ensamstående då, 4 barn. Hon har fel till mig på en dikt. Han skrev på vers. Jag tror jag vet vem som helst kvinna som har läst om versen sprungit av honom. Du frågar om hon minns dikten. Ja, hon är inte. Det är vårt nu. Men nu är jag en favoritfilm här, Titanic. Det är en favoritlåt. Det här blir ju. Jag går fram till en tiggare och skänker en peng i pappershuggen. Hon tittar upp på mig och får ett stort handlöst leende tillbaka. Vad fick mig att gå fram till en främmande person i en av mina växelpengar? Det är för att jag är en god människa. Får jag känna mig god? Man fattar inte vad du säger, jag pratar svenska. Det här är Sverige! Vinner man dit då? Tänk om det var du. När jag fortsätter att leva, när jag verkligen blir medveten om vad jag kommer ut. Kan jag verkligen fortsätta leva på? Om jag vill leva ärligt, undskyld. Är det möjligt att leva så? Jag konstant tvingas mot anklagelsen på min fortid. På min hud. At være født til repræsentant for vidhedsnormen. Vidhedsmagten. Vidmagt! Nej, jag vet faktiskt inte. Okej, jag har några saker du faktiskt kan göra. Du kan läsa på om hur du kan arbeta och agera antifascistiskt. Du kan identifiera vilken typ av värld du vill vara en del av att bygga. Eller så kan du bjuda på bullar på torget och prata med förbipasserade om frågor som du tycker är viktiga. Och nu hör jag klar det bara, okej? Okay? Jag klarar inte allt dessvärre. Jeg klarer ikke at gå forbi tiggerne. Jeg klarer ikke at give penge i deres papbrus. Og jeg klarer ikke at fantisere om deres elendige liv. Og jeg klarer heller ikke at glemme dem. Jeg klarer bare ikke alt det her. Skal du stjæle hele frågan? Er det dig, det er synd om? Er det bøben, som lider mest? Ni har skjøplet, og ni har stengslet upp. Ni har sargat, og ni har plundrat. Ni har utrotat og dreglat. Girighet är omättbar. Allt skulle ni ha. Skulle ha guld, olja, blod, land, hav, slavar, underhållning, gudar, demoner, oskulder, sanning, liv, död. Allt skulle ni ha. Ni tog det som om det var er. Ni tog det från den andra. Vad ska jag göra så? Va? Fan, klarar du själv? Kan du bara vänta lite? Kan du ikke vente lidt? Hvem er den anden? Ja, den andre. Det er den, som gør at vi finns som et jag. Eller som en person. Altså man kan säga at det er, for at använda en teknisk term, den andre er subjektskonstituerande. Det är en person eller en föreställning om någonting som man själv inte är och som gör att jag är den jag är. Det är någonting man tar spjärn emot, definierar sig emot. Och ja, det är en person eller ett begrepp som är oumbärligt. Undvikligt. Du kommer inte undan mig. Du kommer inte undan oss. Du kommer inte undan. Du kommer inte undan oss. Du kommer inte undan oss. Nu passar det skånste noj. Jag har blivit skjuten. Jag och min vän i Tallhöjden i Norrhammar. Var är det någonstans?
I Tallhöjden i Norra Hammar. I ingången precis. Var har du blivit skjuten då? 21. I huvudet. I nacken. I handen och i axeln. Ja, vadå för någonting då? Jag har blivit skjuten av en pistol. Vad fan, kom snälla. Ja, är det någon förövare kvar på plats eller? Hallå? Nej, de har stuckit för 15 minuter sedan. Jag håller på att förblöda. Men vart i huvudet har du blivit skjuten? Ja, men hur kommer det sig att du klarar av att ringa mig om du har blivit skjuten? Jag kan inte, snälla. Vad säger du? Kom hit. Tallhöjden sa du, det är i Norra Hammar. Ja, snälla, kom hit. Jag är död om en minut. Ja, vi kommer ju komma om du berättar var vi ska komma. Vad heter du då? Aslam Siddiqui. Tallhöjden sa du. Jag måste ju veta exakt var det är. Vad är det här för något ställe då? Norra Hammar. Jag ligger på gatan. Snälla, kom hit. Ja, som sagt, vi kommer att komma till dig om du berättar exakt var det är någonstans. Är du dum i huvudet, Tallhöjden i Norra Hammar, jävla idiot? Snälla, kom hit. Kan du skärpa dig istället för att kalla mig för jävla idiot? Vill du ha hjälp eller? Snälla, kom hit. Jag kommer dö, jag har familj. Ja, men Tallhöjden, vart i Tallhöjden? 22, 1 och 9. När man kommer ut från vänster vid busshållplatsen i Norra Hammar. Vid busshållplatsen. Eller är det Hallhöjden? 22. Vid busshållplatsen. Vilken då? Vid busshållplatsen. Är det Tallhöjden? 22, 1 och 3. T som i Tore. Ja. Är det Tallhöjden? Ja. Ja, är det något nummer där eller? 22. Han säger att han har blivit skjuten i huvudet, i axeln, i armen och av en pistol. Handen och munnen, skynda kom hit. När är du född? 12 februari 98. Och telefonen med? 22, 2 och 0. Kom hit, snälla. Ja, de är på väg. Kom hit! Ja, jag kommer att komma dit. Snälla. 22. Vilket telefonnummer ringer du ifrån? Detta nummer. Ja, vilket är detta nummer då? Vet inte. Du vet inte vilket telefonnummer du har? Jag kan inte säga det, jag har ingen ord. Vad sa du nu? Jag kan inte prata så mycket med min mun, min läpp är sönder! Ja, men jag behöver bara veta vilket telefonnummer du har. 22 2 30 0 7 0 3. Ja. Vad säger du? Mer? 07-03-91-12-52. Ja, men då är polisen på väg där. Och ambulans också. När de här? Var stack de som sköt på dig då? Jag vet inte. Du vet inte om de har stuckit? Nej, är det i slutet av Tallhöjden det här? Nej, i början, precis vid busshållplatsen. I början av Tallhöjden? I busshållplatsen! Ja. Okay. Fan. Kan inte be någon skynda sig? Jag kommer dö snart. Ja, jag kommer dö snart. De är på väg redan, både ambulans och polisen. På väg till dig som jag sagt flera gånger. När hände det här? Hände det precis eller? Om jag dör. Hälsa min mamma. Hälsa min farmor och hela min familj att jag älskar dem, snälla! Ja. Snälla! Men, snälla! När hände det här? Hände det precis, eller? För 15 minuter sedan. För 15 till 20 minuter sedan, ungefär? Ja. Okej. Okay. Är du helt ensam där, eller? 22, 4 och 0. Sen kom hon tillbaka och sköt mig igen. Okej, vet du vilka de här är? Känner du dem möjligtvis? Nej! Jaha. 22, 4 och 10. Jag kan inte be dem skynda sig. Det är väldigt mycket blod här. Ja, de är på väg. Det är väldigt mycket blod. De är på väg till dig. 22. Jag håller på att koppla in polisen här också. Det här är SOS-alarm. Det är ärendet som vi har i Tallhöjden i Norra Hammar.
Jag har honom på tråden här om det är någonting du skulle vilja säga till honom. Ja, absolut. Ja, då kopplar jag in honom. Ja, det är polisen. När är ni här? När är ni här? Hallå? När är ni här? När vi kommer dit. När är ni här? Ja, vi kommer alldeles strax. Vem är du? Är du där? Jag har blivit skjuten i ansiktet flera gånger. Jag vet inte varför jag överlevt. Snälla bara kom hit, snälla! Vem är det som blivit skjuten? Jag. Och min vän är död här. Ja, men vad min heter vän du? Är död. Aslam. Ja, och efternamn? Siddiqui. Ja, nu hör inte jag vad du säger tyvärr. Siddiqui. Och jag telefonnummer. Snälla, jag har redan sagt det. Jag kommer dö snart. Du kommer dö snart. Snälla. Har du blivit skjuten också? Ja. Som er højt op og har mye kontrol over nogen. Nogen, som sitter højt og kan styre mye ligesom. Min pappa har mye magt over til familien. Men altså, jeg anser jo, at det er ikke lige mye magt om at gennemføre med til eksempel en præsident i USA. Ja, men hvad har du magt over? Hvad jeg har magt over? Til mest dels over mit liv og lidt til. Min pappa siger det, så fort jeg fylder 18, så behøver han ikke at charte på mig for at få mig op til jobbet. Men vil du engagere dig, då får du godt kvæld ligesom. Så jeg anser, at jeg har magt til lidt i varen, som jeg også inden om familien og sådan. Og køber mine lillebror og lillesøster. Og så sidst ved det mindste har jeg magt over mig kvæld, altså mig mit. Hvad er dit da? Albert Jäger, mit rum hjemme hos pappa ligesom. Altså, så jeg hater om folk bare går ind i mit rum. Altså om jeg ikke er hjemme ligesom. Hvor jeg ser, at døren er åben, når den er stængt. Så kan få mig at blive skitsur. Og jeg bare, hvorfor gik ni ind i rummet? Og så siger han, men vi ledte det typ efter tape. Sådan kan få mig at blive lidt sur. Vad är makt för dig? Makt för mig? Jag vet inte, typ göra som jag vill. Åka till Danmark, Kristiania, röka marijuana. Kan man inte göra det här i Sverige? Jo, det kan man. Röker du i vanliga fall? Ja, jag håller på med det mesta.
Men jag har försökt att lugna ner mig för att jag har suttit inne 3 gånger på grund av det. På avrusning. Det hjälpte inte första gången. Första gången så mordhotade jag dem. Så de slängde ut mig. Andra gången slängde de ut mig och tredje gången slängde de ut mig. Vill du inte sluta? Nej, jag kommer aldrig att sluta. Inte med cannabis. Kan man säga att jag har en makt över dig? Ja, det har en väldigt stor makt över mig. Och varför håller du på med det? Jag mår bra av det. Jag vill må bra liksom. Sen finns det andra droger som jag tar som inte är så bra för kroppen. Vilka? Kokain, amfetamin, sådana grejer. Är du inte orolig för att de där drogerna skadar din kropp? Nej, för jag håller för det mesta bara på med cannabis. Jag har precis slutat med allt det andra. Du gick gymnasiet, sa du, men du hoppade av. Ja. Vilken ålder? Eller vilken årskurs hoppade du av? I tvåan, ungefär mitten av ring, om man ser så. Hoppade jeg op, og jeg tænkte nok, at jeg ikke skulle have klaret det endnu. Ligesom at jeg bøjede og skoldede og sådan, så... Så blev det for svårt, eller blev det for mye? Ja, jeg havde andre interesser endnu. Altså, det var forøget, hvor det mye så her sit og spille til typ 1-2 på natten, og sindssygt skal man til skolen, og så er man bare helt trødt, eller man skiter i det, før man ikke overgår. Hur mår du innan du tar droger? Jag blir glad. Jag blir sån här förväntningsfull typ. Så jag var väldigt stressad också och har mycket ångest. Så när du tar dem så mår du jättebra? Ja, jag mår jättebättre. Och vad händer med din kropp när du röker? Om jag bara sitter hemma liksom och röker på så kan jag bara sitta och stirra in en tavla och lika jävla roligt ändå. Det spelar ingen roll vad man gör när man röker, man har alltid roligt. Kan man säga att spelen hade en makt över dig? Ja, det kan man säga. Jag och min pappa har pratat väldigt mycket om just det. Att jag inte ska låta spelet bestämma över mig. Jag ska inte anpassa mina tider efter spelet. Nej, tvärtom eller? Ja, tvärtom precis. Innan så dog jag. Altså, jo ingen sådan, man læser om i titlingerne, som slår søndag i TV. Ingen sådan. Jeg har aldrig hotet nogen inden familien. Men jeg kunne blive lidt sur i blandt og sige nogle svære ord. Hvem har mest magt? Din pappa eller mamma? Pappa. Min mamma er lidt sådan... Min pappa sagde så her, når jeg var lille. Jeg bliver arig, før jeg bryder mig. Og altså, jeg ved ikke, om morsen ikke vil gøre mig sur. Men hun har en tendens til at komme bort med. Altså ikke så mykket, men var der noget til at have, så du får til belønning og sådan. Så nær om 3 år, jeg boede hos pappa, han forsøgte at få mig ud af det. Og det lykkedes han med. Så jeg anser, at han har mere magt over mig. Det er nok han, som har ændret mig ganske mykket. Han var hård mod mig, men retvis. Vad om det plötsligt inte fanns cannabis längre i Sverige? Då flyttade jag till Kristiania. De som skaffar cannabis till Kristiania, har de makt? Alltså, de som är langare, som säljer, de har väldigt mycket makt. Jag vet, det var min syster som fick mig att börja med allting. Sen slutade jag umgås med folk från Angered och Hammarkullen, så blev det lite bättre. Men sen började jag umgås med ganska många langere, og jeg merkte at de har veldig mye makt. For om de sier noen ting til en person, så lysner folk liksom. Folk er redda for dem. Mange lysner på meg for at jeg omgås med sånne her personer, for de har så mye makt. Er det en bra makt å ha, tykker du? Nei, egentlig ikke. Men også det er vel mer at folk viser respekt, og man kan være redd på ulike sett, liksom. De som er... Det er sånne her mennesker liksom, som kjenner kriminelle mennesker. Og å bråke med dem, det bruker ikke være roligt. De som er langere, forresten, som selger, det er også de som styrer området. Det er alltid en person. Sen finnes det også noen rundt om, og de styrer også. Jeg vet, det var 2 personer som forsvann fra Ale, som styrte hele Ale.
Så när de försvann liksom, så blev det kaos. Det fanns ingen som styrde längre. Det blev verkligen konstigt. Jag är en liten droppe. Det är så jag känner det. Min betydelse är droppens betydelse. En tår på kinden. En snöflinga i handflatan. Är jag maktlös? Jag vet inte. Jag ville vara ett barn. Oskuldsfull. Öppen. Nyfiken. Vi har bestämt oss för att leva våra liv utan gudar. Vi tror på beprövad vetenskap och logiskt tänkande. Vi tror på darwinismen. Vi pratar om humanismen. Jag är ensam. Vi har lösningar på det mesta. Vi vet hur människor ska leva sina liv. Så det blir bra. Rättvist. Mänskligt. Värdigt. Ibland blir min kropp som förlamad. Eller bedövad, jag känner ingenting, jag har tappat känseln. Jag tänker på den där texten men jag minns inte, jag hinner inte. Jag varken minns eller hinner eller orskar mer. Är det orden som ska rädda oss? Om vi bara hittar de rätta orden. Nu, omedelbart, innan det är för sent. Vi kan väl försöka att konversera lugnt, eftersom vi är oförmögna att hålla tyst. Du har rätt. Vårt prat är outtömligt. Så vi slipper tänka. Vi har den ursäkten. Så vi slipper höra. Vi har våra själ. Alla de döda rösterna. De låter som vingar. Som löv. Som sand. Som löv. De talar alla tillsammans. Var och en för sig själv. De snarare viskar. De prasslar. Vad säger de? De talar om sina liv. Att ha levet räcker inte för dem. De måste tala om det. Att vara död räcker inte för dem. Det är inte tillräckligt. Det låter som fjädrar. Som löv. Som aska. Som löv. Thank you.
Först och främst, vad heter du? Saga. Vilket kön har du? Kvinna. Var bor du? I Uddevalla. Hvordan bor du? En villa med mina föräldrar. Hvordan ser familjen din ut? Mamma, pappa och katt. Den måste väl med. Ja. Vad eller vem blir du påverkad av? Oj, svår fråga. Det jag blir mycket påverkad av. Ja. Sociala medier skulle jag nog säga. Ideal. Kan man säga att det har makt över dig? Ja, till viss del. Ja, jo, men det skulle jag nog säga. Det är mycket ideal och hur man ska vara och sådär. Utseendemässigt påverkar mig väldigt mycket. Och det är väl negativt skulle jag vilja säga. Påverkar mig negativt. Ja, det är väl det. Men sen påverkar mina föräldrar mig väldigt mycket också. Fast det är väl inte negativt. Det är ändå ganska skönt att höra deras åsikter liksom. Men jag försöker att inte bli alltför påverkad av saker utan att bilda min egen uppfattning. Men jag skulle nog ändå liksom säga sociala medier och allt sånt påverkar mig extremt mycket. Kan du utdypa det lite? Nej, men alltså, det är ju det här med det här idealet då. Alltså det är verkligen någonting att alla är stöpta i samma form, lite sådär. Man försöker uppnå, man vill bli perfekt i ögonen för andra liksom. Man blir inte nöjd med sig själv förrän man uppnått det här idealet liksom. Nej men, jag vet inte om jag utvecklar frågan eller svarar på den. Jo, så media har fått till att värdesätta utseende? Ja, det kan man definitivt säga. Inte kanske när det kommer till andra. För andra känner jag, och det är återigen det här. De får makten över sig själva liksom. Men just över mig så är jag extremt petig när det kommer till utseende. Lite för petig kanske. Men man blir som sagt inte nöjd med sig själv förrän man ser ut som det här idealet. Det verkar som du har väldigt bevisst det. Ja, jag vet. Jag är det. Hvordan kändes det? Nej, men alltså det är det här med att ha makten över sitt egna liv. Jag känner inte riktigt att jag har makten att lägga puttar åt sidan liksom. För att det är ju det, man är liten och så blir man tjej och så är det rosa och allt det här liksom. Och så är det tidningar, viktminskning och det ser man ju varje dag, så det går inte riktigt att fly undan det riktigt. Och jag känner inte att jag har makten att lägga det åt sidan liksom. Det kanske är helt obegripligt, så att jag är medveten om det. Men samtidigt har jag inte makten att göra någonting åt det. Fast det kanske är för att jag är så osäker i mig själv och inte vet vem jag är. Så då strävar jag efter det här idealet. Så kanske jag blir någon, även fast jag inte är mig själv. Tjena brorsorna! Fint att du kunde komma. Tack. Hej, på dig. Också. Jag och mina två bröder kom från en bruksort. Vi har alla jobbat på Saab. Jag började på Saab och till Riddes. Pappa, sluta nu! Du upprepar dig! Saab, den stora fabriken, finns den ens kvar? Det var en ruin, ett tomt skal. Det var en familjens skal. Det här landet, Europa. Vi äter istället för att prata. Ni är inte hungrig. Förlåt, Eva. Det gör om ni kommer in i ett rum där människor samtalar, då måste vi se de livrädda människorna. För annars är det inget samtal. Vad är det här för tid när ett samtal om träd nästan blir brottsligt? Eftersom det innebär tystnad om så mycket grymhet. Så nu ska jag äta. Men mamma, vi har ju redan ätit. August slår i Bibeln. Han
han säger. Om man för sanningens skull vänder Jesus ryggen så faller man i hans armar. Han faller. Min farbror, han luktar öl. Han säger... Tjena Ebba! Fan vad fint att se dig. Vi ses snart igen. Men han kan också säga någonting annat. Farbror, berätta nu om revolutionen. Vem är fienden, frågar du? Det kan jag svara på. De har namn och adress. Vissa är oerhört förmögna, andra något mindre. De är färre än oss, betydligt. Gemensamt för dem är att de har makten att leva utav vårt arbete. Vilka är våra allierade? Det kan jag försöka peka ut. Det finns de som inte står direkt emot oss. Som kan välja sin solidaritet med oss, eller med fienden. Målet är att vår solidaritet ska bygga framtidens civilisation. Målet är arbetets seger. Målet är det enklaste som är det svåraste. Jag är en erkänd samhällsdebattör. Men jag har ingen aning om vad demokrati, frihet, jämlikhet och alla de där andra orden egentligen betyder. Vi spelar samma scen. Om och om igen. Samma repliker. Leonardo da Vinci var ett universalgeni. Han var verksam som konstnär, arkitekt, ingenjör, uppfinnare, naturforskare, matematiker, musiker, filosof. Jag skulle gå och lägga mig, kunde jag inte sova. Jag gick upp och packade en ryggsäck. Valde ut vad jag skulle ta med mig om det brann. I månader hade jag den ryggsäcken under min säng. Nattvarden, en muralmålning av Leonardo da Vinci. Målad i slutet av 1500-talet i klostret Santa Maria della Grazia i Milano. Motivet är Jesus sista måltid, som det beskrivs i Johannes evangeliet, kapitel 13, vers 21, då han instiftade nattvarden. Min mamma, hon slår ju kokböcker om dagarna. Hon säger 7 deciliter fullkornsvete, 5 deciliter vetemjöl, 1 påse torr jäst. Men hon kan också säga någonting annat. Mamma, berätta nu det som du alltid har vetat. Ja men, när vi människor, när vi bara säger sånt som vår grupp vill höra, då tycker jag det är jävligt svårt att kalla det för tolerans eller politiskt mod. Ja men hur länge ska vi envist hålla med varandra om vår egen förträfflighet? Vi går på de här teaterföreställningarna där alla redan tycker likadant och... Ja, men där skådespelare och publik sväller upp i sin egen självgodhet. Ja, men säga rätt replik vid rätt tidpunkt. I skräck över att bli utesluten ur den här gruppens unisona gemenskap. Snälla, kom hit. Jag kommer dö. Utlänning. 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 De allra flesta är ense om att Jesus... Vid denna måltid gav brödet och vinet ny innebörd. Likt brödet som bryts sönder ska hans kropp bryta sönder. Likt vinet som utgjuts, skall hans blod utgjutas. Nattvarden är ingen dekoration. Det är en handling av desperation. En sista utväg. Låt detta vatten vara hans blod, för dig utgivet. Detta är mitt blod. Vi sträcker händerna mot himlen. Pappa, lyft mig.
Pappa, lyft mig. Pappa, lyft mig. Snälla mamma, lyft mig. Lyft mig, lyft mig. Ta mig, lyft mig. Ta mer. Drick och renas. Detta vatten är hämtat från Ingetorps sjön. Det är den sjö där John Rån mördades. I was in your arms, thinking I belonged there. I figure it made sense, building me a fence, building me a home, thinking I'd be stronger, but I was a fool, playing by the rules. Vart var Gud då, den natten vid Ingetorps sjön? Vi gav varandra ett löfte. Vi ställde oss bredvid varandra. Vi ställde oss upp. Vi ställde krav på varandra. Tillsammans. Tillsammans. Var vi 10 blev vi starka som 100. Var vi 100 blev vi starka som 2000. Så fungerade solidariteten. Det fanns inga formler för den, men när den växte, växte vi okontrollerbart. Var det första gången? Så förstod vi äntligen kampanjen emot den. Den var livsfarlig för dem som inte stod på vår sida. Hade vi varit med förut ropade vi för att andra skulle förstå. Vi växte med den, okontrollerbart. I tider då vi pressades tillbaka blev golvet hårdare, maten dyrare och våra kroppar tyngre att bära. Takar lejer slanker mittest. Galve, poinerna i handlinon, maktarlöse. När våra ledare inte längre kom ihåg golvet, smärtan i handlederna, maktlösheten. Det hade brutits ur lös och svek åker, tog ilskan över. Vi hekade och gjorde den vekare. När de bröt kedjan och svek oss, tog ilskan över. Vi tvekade och blev svagare. I tider då kriserna slog till, var det inte meningen att vi skulle pressas tillbaka? Var det inte meningen att vi skulle kunna röra oss? Vi hade lovat varandra, för vi visste att om vi har löftet skulle arbetet bli rättvist. Resultatet allas. Och kropparna lättare att bära. Håll vi löftet, var framtiden inte hoppet om en morgondag. Var tryggheten inte beroende av konjunkturen. Var idag inte rädslan för imorgon. Så vi gav henne ett löfte. Vi ställer oss för sidan av henne. Ställer upp och ställer krav på henne. Tillsammans. Tillsammans. Var vi 2000 blev vi starka som 20 000. Var vi 20 000 blev vi starka som 400 000. Me, jotka olemme olleet pieniä, olimme yhtäkkiä isompia kuin se, joka oli aikaisemmin säilyttänyt meitä. Vi som tidigare hade varit små blev plötsligt större än det som tidigare hade skrämt oss. Vi som böjt ryggen sträckte på oss och höjde rösten. Vi som skyllt på varandra, inte sett förbiskiftningarna i våra gudar. Språk, färgen på vår huk, stod tillsammans. Tillsammans. Det krävde det lilla, det oerhörda, det mänskliga. Demokratin skall gälla. Demokrati ska jalta. Lirade skall kirta. Demokrati var fiva labila. Demokrati shall rule. Demokrati antulai kuulua. Demokratia tjereskestar. Demokrati skall gälla. Även i fabrikerna, i köken och i bankerna.
Vi byggde landet. Landet är vårt. De spred lögnerna om oss, startade vi tidningarna. Då blev rätt över kamrater, ockuperade vi fabrikerna. När de sköt på oss så skaffade vi vapen. Tillsammans. När de sålde våra skolor, gjorde de rika rikare. Ställde sig på oss. När deras system gick in i en ny kris och de försökte ta vårt arbete ifrån oss, gav vi varandra ett löfte. Vi stilte oss vid sidan av varandra, stilte oss upp och stilte krav på varandra. Tillsammans. Om vi var 400 000 blev vi starka som 4 miljoner. Var vi 4 miljoner blev vi starka som 8 miljarder. Så fungerar solidariteten. Det finns inga formler för den. Men när den växer, växer vi okontrollerbart. Tillsammans. Med kroppen lättare att bära.